Jag jobbar som fysioterapeut på Säter vårdcentral. Det bästa tycker jag med att jobba på Säter vårdcentral är att det är så himla fint. Miljön är väldigt fin. Sen så har jag fantastiska kollegor. Att, ja, men man välkomnas alltid bra och man får testa på nytt och man får utbilda sig. Och det är väldigt lätt när man är ny att känna sig välkommen och omhändertagen.